handen upp och försök att titta framåt om det går. Hitta balansen. Ja, kör. Så snabbt som möjligt. Snabbt, snabbt. Kom igen. Ös på. Nudda inte konerna. Bra tjejer, kör, en, två, så, bra Lisa, försvar Lisa! Titta, det var ett snyggt skott, men du behöver inte titta ihjäl på skottet. Så, en, två, försvar Cassie och Hanna, kör! Bra. Olika typer av skott nu tjejer, träna på det nu. Det är världens chans nu. Våga ta i, det kommer. Ja, med Daniela. Jättebra passning, bra Cassandra. Ja. Ja. Bra pass. Så. Så. Bra. Det gäller att jobba.